meat. I went bad. Sätta oss ihop ikväll, Ville. Bara med delen idag? Klara vågar. Nej, säger jag inte djupa. Nej, precis. Det var lite trevligt. Vad menar han med att inte berätta då? Så. Abonnera då. Ja, precis, verkligen. Ingenstans bor snart för att hennes lägenhetskontrakt går ut och så. Nu ska hon till och med bo i hans ex. Ska vi bo hos oss eller? Där. Vi får väl låtsas.